Hej och välkommen till premiären av Moa Svan med gäster. Vi är här på Bio Rio ikväll i Stockholm och kvällens gäster är Maria Sveland, Mia Lodalen och Nor El Refai. Dessutom så blir det stand-up med Melody Farshin och musik med Aisha. Ha så kul, nu kör vi igång. Sett så mycket flator i hela mitt liv. Hela Stockholm är tömt på flator. Alla går runt på städerna eller på gatorna och undrar, gud, var är alla flatorna någonstans? Förlåt, jag menar flator och män som ser ut som flator. Där är en flata. Nej, är det en kille? Är det en flat? Vad är det för någonting? Kille, flata? Nej, det är en 17-årig pojke som åker skateboard. Okej. Okay. Ja, då vet jag. Jag har varit sjuk ett tag. Du har inte svarat på några mejl. Jag har varit sjuk. Nej, men det finns bra saker med att vara sjuk. Jag har faktiskt listat några grejer som jag gillar med att vara sjuk. Nummer ett. Sociala kontakter. Hej då. Telefonen ringer. Hej, jag kan inte. Bra, jag har ingen röst. Hör av dig om en vecka eller två. Jag vet inte hur länge. Asbra. Nummer två, kolla på tv. Jag har sett alla säsonger av Parks and Recreation och Lost Girl. Nej, bara, vad är det? Precis, jag har till och med tid att hitta nya serier. Google, lesbisk serie. Lesbisk serie med bisexuella inslag. Lesbisk serie med bisexuell huvudkaraktär från Kanada. High five, Lost Girl. Lost Girl. Jag kan säga så här för er som försöker ge er på Lost Girl. Säsong 1, säsong 2, sen blir det lite lesbisk action. Så det är väl ungefär 30 avsnitt där och en timme ungefär. Som man har man tid med när man är sjuk? Awesome. Ja. Andra roliga grejer som hänt den sista tiden är att den här Kristin Lundell från Svenska Dagbladet har gått ut och krävt att Skavlan ska flytta på sig och ge plats för någon annan för att han citat är dålig på att intervjua kvinnor. Det bästa är då att projektledaren går ut och försvarar honom genom att säga att jo, i det programmet var det mest män och det blev lite macho och så. Vi försöker jobba med mixen. Det är någonting vi håller på med. Men här har vi det goda citatet. Jag kan samtidigt konstatera att det är betydligt lättare att få dit män än kvinnor. Och det beror ju på maktstrukturer i samhället. Tänker mig att projektledaren som inte kan ta kritik och är man. Det är också en bra egenskap. Som kan bero på maktstrukturer i samhället. Jag vill tacka honom för att det är perfekta ursäkten nu när man inte är sjuk längre. Ursäkta att jag är sen. Maktstrukturer. Samhället. Äntligen här. Har du en fest med din släkt? Nej, tyvärr. Jag kan inte gå. Varför? Jo, men det beror på maktstrukturer i samhället som gör att jag inte kan dyka upp på din tråkiga fest. Ja, till slut då så vill jag bara också ge ett förslag till de intellektuella. Vi har flera intellektuella här ikväll. Välkomna. Kan vi inte i fortsättningen införa någon typ av förbud eller kanske ett språktest så att vill man använda coola ord som till exempel maktstrukturer eller jag vet inte genus eller könsmaktsordning så måste man genomgå ett test först. Okej, är ni redo? Min första gäst prydde omslaget till Bang, feministmagasinets nummer om de intellektuella. Hon skrev succédebuten och romanen Bitterfittan. Nu är hon här, ge en varm applåd till Maria Sveland! Du är aktuell med en ny bok, Hatet. Varför bestämde du dig för att skriva den? Jag hade pratat länge med många olika typer av människor i olika typer av nätverk om vad det är som har hänt med feminismen sista tiden.
Om man tittar på i slutet av 90-talet och början av 2000-talet så var feminism någonting som alla ville vara. Det var en feministisk glansperiod. Alltså Göran Persson kallade sig för feminist. Gudrun Schyman gjorde succéval med 12% för Vänsterpartiet när hon skrev in feminism i partiprogrammet. Till och med KD, som verkligen inte för en feministisk politik, sa att de stod för en sorts etisk feminism. Och Göran Persson, jag tillhörde de som hånade Göran Persson och sa så här: herregud vad töntigt, han kallar sig feminist, det måste man ju ändå, det kan man ju inte bara klistra på sig, det måste man ju ändå visa i sitt agerande att man är medveten om vad det innebär. Och nu så sitter man här och bara känner så här: Göran, kom tillbaka, allt är förlåtet. Alltså det var ändå en väldigt, ett tecken på att det fanns ett konsensus, kanske för första gången i världshistorien var feminism någonting som var populärt. Jag hade tänkt mycket på det här, jag hade pratat mycket om det. Och, ett tag så sa du att du var politiskt deprimerad. Ja, det är som att du... Ja, men det var jag också. Det kändes som att det bara blir kallare och kallare kring feminism och fascismen växer. Och liksom, det är väldigt tydligt att antifeminismen är en stor del av fascismen i deras grundideologi och sådär. Och sen så... I samband med det så fick jag ett ganska allvarligt dödshot. Vad kände du då? När du liksom öppnade? Alltså det är väldigt konstigt. Det är liksom både som att man får ett så här en käftsmäll. Liksom. Och samtidigt som man också förlorar alla perspektiv. Jag kände väldigt tydligt att allting blev schizofrent. Att jag kände att ena stunden så underdriver jag. Och tänker så här: nej, men herregud, det här är väl inte så farligt. Det finns andra som har det mycket, mycket värre. Och nästa sekund så ser man någon som stirrar på en på gatan. Och så tänker man, han kommer döda mig. Alltså det är som att allting bara så här vänds upp och ner. Och det är väldigt, väldigt obehagligt med den osäkerheten. Och den förlusten av kontroll som det innebär. Att man inte vet, ska jag ta det här på allvar? Ska jag bara tänka som man tänker så här, det är ju en jävla idiot, det är en galning. Det är klart att jag inte behöver ta det här på allvar. Det är ganska svårt att döda en människa i Sverige idag. Och sen å andra sidan så vet man inte så här, ja men vi har Breivik som ganska nyligen visade att han gick faktiskt från ord till handling och så. Och det är extremt läskigt. När du berättar så tänker jag så här, jag står i hallen och är så här, allting är fine. Och sen så helt plötsligt har man någonting i sitt hem. Som får en att känna sig otrygg. Alltså det, någonstans där går ju en viktig gräns, tycker jag, när man känner sig otrygg även i sitt hem. Det är som en gräns där. Man vill åtminstone vara i fred i sitt eget hem. Jag hade börjat tänka över så här, är det verkligen värt det? Ja, men tänkte du någonting sånt? Nej, jag tänkte tvärtom. Jag blev så jävla förbannad. Och det jag kände så här, okej, du vill att jag ska... För det här brevet var formulerat som att så här, antingen... Du har två val, Maria. Antingen slutar du skriva dina texter eller så kommer jag personligen se till att du mördas. Liksom. Och att sitta i Kumla vore en ära för att ha mördat dig. Bla, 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 så här. Och då kände jag så här, så att det var väldigt tydligt att budskapet var håll käften, skriv inte mer. Liksom. Och då blev faktiskt min reaktion den motsatta. Jag kände, du vill att jag ska tystna, men då skruvar vi upp volymen. Då skriver jag en jävla bok istället. Du stör dig på mina artiklar, här får du en jävla... Alltså så. Så att det blev liksom ett terapeutiskt arbete också. Att försöka kartlägga, analysera antifeminismen utifrån politiskt, historiskt liksom, perspektiv. Så det är det jag har gjort. Och det är den boken nu som jag har jobbat med sen i april. Det är modigt. Det är modigt. Alltså jag tänker inte att det är modigt. Alltså... Fast på riktigt. Alltså, nej. Men jag förstår att du inte tänker nej, på jag det. Tänker men för många andra liksom, när man hör det. Så... Nej, för mig... Det är liksom Rambo alla 10-talet. Här kommer jag tillbaka med större vapen. Ja, precis. Och jag har jävligt mycket muskler, så akta er. Ja, det har jag. Och liksom, hur många skotten kommer... Ja. Liksom, överlever allting. Ja, precis. Nej, men alltså, som känner sagt, du dig som Rambo? Nej, alltså för mig var det ju terapi. Det är en jättekonstig fråga, hur känner han sig? Jag har ingen aning. Alltså jag tror att inte han känner så mycket. Är inte Rambo ganska empatilös? Det är en fiktions... Han finns ju inte riktigt. Jo, men alltså man kan ju tänka att han finns, tänker jag. Men alltså jag tänker att han är ganska empatilös och... Ja. Att han inte har så mycket kontakt med sitt känsloliv. På något sätt. Det är möjligt. Du, jag har en fråga om något helt annat. Jag har en bild här på några sköna brudar som jag vet att du umgås med.
när ni åker på semester och skriver böcker ihop. Ja. Lokal. Katarina Wenstam, Marie Ljungstedt och Mia Lodalen som jag också kommer att få träffa ikväll. Ja. Men vad gör ni på era skrivarläger? Jag vill veta. Du åker med fyra snygga brudar. Ja, inte så mycket sex. Utan det är ju mest... Jag behöver inte ens fråga. Alltså man kunde önska att vi var tillbaka. Något sorts lesbiskt. Inte så mycket. Nej, det är inte så mycket. Inte så mycket. Nej. Det kan vara lite. Det kan man tolka hur man vill. Alltså, nej, men så här, man kunde ju, det faktiskt vore väldigt coolt att lansera oss som ett lesbiskt skrivarkollektiv. Alltså, jag skulle precis fråga, måste man vara lesbisk för att följa med? Nej, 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 nej. Det måste man absolut inte. Vi är toleranta även mot heterosexuella. Okej. Men man kanske måste vara författare. Nej. Nej, men det är roligt, för jag tänker på er som... Jag tänker på er som ett modernt Fågelstagruppen. Ja. Ni vet, de är Östermalms tunnelbana. Fy fan, vad grymt. Kan du inte balansera den bilden lite hårdare, liksom? Så att du bara så här, arbetar in... Ja, men det är ju Siri Derket, eller hur? Eller hur? Som gjorde den här tavlan. Så jag tänker, ni måste komplettera med en konstnär som också sen kan föreviga. Ja, vem skulle det vara? Jag vet inte. Jag känner inga konstnärer som är... heller. Alltså, de... av den dignitär. Men jag vill veta, vem är Honorina Hermelin? Hon var ju den som knullade runt en massa och ställde till med drama och så. Om du får ta en av er som är mest... Alltså nej, det blir taskigt, det kan jag inte säga. Det är ju ascoolt. Jag vet precis vem det är. Men jag vågar... alltså, nej, men det kan inte jag säga. Men det är inte jag. Ja, någon av de andra. Ja, men vi kan lämna det, det blir mer spännande så. Du, sista fråga. Din bitterfittan har ju blivit en sån otrolig succé även utomlands, vilket jag tycker är kul. Ja. Har du läst? Har jag läst den? Bitterfissen? Ja. Eller bitterfitta? Eller bitterfotse? Ja. Och då, nej, jag har inte läst, har inte läst dem på deras originalspråk. Eller Bitter Bitch. Är inte det coolt att de har behållit namnet? Fast Bitter Bitch måste jag säga var jag jättesur över. Just det, för lite Bitter Kant hade Kant. Jag velat. Kant, okej. Okay. Ja, men då så sa de att det var för, det gick inte i den brittiska och amerikanska marknaden. Så då blev det Bitter Bitch. Ja, no, it's not possible. Men ditt namn då? Du heter Maria Seland överallt. Ja, det får jag heta. Eller Mary Swilland. Ja. Eller någonting. Ja. Annars så jag hittade en tjeckisk bok där det heter Maria Svelandova. Ja, det var någon sån här konstig böjning som de tydligen kör med. Det är jättehäftigt. Ja. Coolt. Ja. Du, tack så jättemycket för att du var med. Ja, men tack. Lycka för att till med boken. Ja. Maria Sveland! Pernilla Hammargren, som jag har jobbat med i Humormaffian. Det är inget speciellt med Humormaffian, det var bara Stockholms enda humorklubb utan män. Tillsammans med Liv Elf-Kalén som vi drev i 2 år. Vi gjorde sista föreställningen här i maj förra året. Och en extra show på Peace and Love i Borlänge. Och nu så ska hon tipsa er om kommande tv-säsonger. Är ni redo för det? Ja! Okej, ge en varm applåd till Pernilla Hammargren och Pernilla tipsar! Hallå! I kvällens uppdrag och chansning kommer jag ställa obekväma frågor. Kvällens fråga är, finns det hemlösa? Det har min producent kommit på. Tja, jag är producent. Jag heter Laila. Du åker ut i landet. Men vad är detta? En häst? Det finns hästar. Det finns hästar. Hallå! Jag kommer ställa obekväma frågor. Finns det snickare? Finns jag? Finns hemlösa? Hej! Vad säger du där uppe? My name is Hello. Hello, Kitty. Och jag bara skitar. Jag bara... Hur mycket är ni? Jag tror de är de nya moderaterna. Laila! Missa inte uppdrag, chansning. Mitt sista tips till er. Hej, hej! SVT kommer att stryka detta program och ersätta det med Svanland. Pernilla tipsar, kommer tillbaka nästa gång och då kör vi i 12 mars här på Bio Rio. Hoppas att ni kommer åter. Blir nya gäster. Men nu blir det stand-up. Hon syntes nyligen på Kanal 5. Då blev hon presenterad av programledaren som att det var så kul att ha henne där för att det finns så få kvinnor som gör stand-up. Jag tänker så här, jag tycker det är extra roligt att hon är här för det finns så många komiker som är både män och kvinnor så det är tur att vi har en som är så bra som Melody Farsing!
Jag heter då som sagt Melody. Och jag har fått det här namnet av mina föräldrar som invandrade hit från Iran. Och då tänkte de att vi måste döpa henne efter någonting som svenskarna verkligen uppskattar, så att hon aldrig kan bli mobbad. Och då står det mellan Melodifestivalen och falukorv. Och eftersom falukorv inte är halal, så fick det bli Melody. Och morsan är ju själv musiker, så hon har verkligen utnyttjat det här när hon ansökte om att få vara med i Svenska Melodifestivalen. Då skrev hon som en notis, bara PS, min dotter är dopt efter eran festival. Hon blev så besviken när hon fick liksom beskedet om att hon inte har kommit med. Så hon kollade på mig och bara, Melody, härdan efter, du heter Pride Festival. Fram tills igår, då hon inte fick priset som årets homo, då blev hon så arg. Så hon kollade på mig och bara, Melody, härdan efter, du heter Hultsfreds Festival. Ett sätt att hantera sorgen. Ja. Nej, men jag är helt, ganska så nöjd med namnet faktiskt. Jag slipper många så här frågor som man kan få annars om man kommer från Iran. Liksom, jag slipper ju det här till exempel. Bara, va? Kan du ta det en gång till? Alltså, kan du bokstavera? Alltså, va? Går det bra om jag bara kallar dig för skogsturken? Vi är ganska begränsade liksom, som iranier. Vi har bara två val i livet. Antingen blir vi ingenjörer eller tandläkare. Det är liksom, det är det du har. Annars så försöker de göra en abort. 25 år senare. Men det är verkligen så. Så besvikelsen när jag liksom ska söka till samhällsvetenskapslinjen, bara där på direkten, bara uteslöts tandläkare direkt. Och besvikelsen hos en persisk mor, det är inte det här liksom, ja nej, nu är jag lite besviken på dig, va? Utan det är mer snarare liksom, djävulen, ta min själ! Det var hemskt att se sin egen mor skära sig i handlederna för att jag väljer samhällsvetenskapslinjen. Jag har ju blivit väldigt svensk av mig i och med att jag är född i Sverige. Väldigt ofta när jag uppträder för en äldre publik så får jag ofta så här pensionärer som kommer fram efteråt och ska berömma mig för min svenska. Och liksom, åh, du är så språkbegåvad, åh, vad du är duktig, åh, du är duktig, åh, du kan svenska så himla bra. Och det är då man tänker liksom, ja, men jag är ju ändå född här och så, men nej, du måste ha rätt, jag är ett geni. Det måste vara så. Tack. Men när vi bodde i förorten så var vi kända för någonting väldigt speciellt. Och det var för att vi hade det tryggaste inbrottslarmet som fanns. För det var min egen mamma. För så fort hon hörde ett knyst så tog hon till med ett vapen. Och det kunde vara ett strykjärn, ett strykbord. Eller så kom hon fram topless. Och det är oftast det sistnämnda som är det absolut mest effektiva vapnet också. För det är bara att erkänna, min kära mor är absolut ingen sån här push up, utan snarare liksom keep it low. Så det är enkelt att använda det när hon hör någon komma in. Ha! En tjof! Hala in vinsten. Ringa polisen. Hallå polis! Polis, jag har en tjof i min hus. Jag har en tjof. Nej, inte min mos. Polis! Det här måste vara första gången i historien som en kvinna ringer in för att anmäla ett inbrott och få en tillbaka anmälan för sexuella trakasserier. Kvinnan som har fött mig. Men jag pratar väldigt mycket om mångfald och så. Och jag ska lämna er med några ord. Och det är att jag tror att vi får en betydligt mycket mer tolerant värld, en mer öppensinnad värld, om vi bara utser min mamma till världshärskare. Väldigt enkelt. Liksom, för hon integrerar sig och anpassar sig till allt och alla. Ena dagen går hon runt med korshalsband. Hon bara, jag vill ha syrianska kompisar. Andra dagen går ut med muslimska halsband. Hon bara, jävla somaliska, turkiska, kurdiska kompisar. Så frågar jag henne, bara, mamma, hur ska jag få svenska kompisar egentligen? Det är enkelt. Jag tar på mig Playboy-halsband. Tack för mig, jag heter Melody. If I was a German, this could get ugly. Das ist nicht gut. Applådera. Och så långsamt.
Det var inte riktigt den fail jag tänkte mig. Vi tar det en gång till. Applåd! Och jag tänkte ännu lite mer. Kan ni inte prata om det? Och så tränar ni och så kör vi en gång till. Vi kan kalla henne för lesbisk drottning. Amazon, snyggast i stan. Ni vet vem jag pratar om. Min nästa gäst har skrivit krönikor i QX och Arbetaren. Hennes bok Smulklubbens skamlösa systrar är fortfarande en modern lesbisk klassiker utan konkurrens. Ge en varm applåd till Mian Lodalen! Min fru sitter där bak. Är det här Svelands glas? Ja. Ja, skål. Men ni har ju varit på semester ihop. Jag tycker vi börjar där. Absolut. Alltså, det går inte att snacka. Jag kan ju inte sitta och berätta här. Nej, det kan man inte. Ligger. Alltså, låt oss konstatera det. Det liggs. Ja, Svelan var lågmäld. Det liggs. Jag säger. Men däremot skulle jag kunna avslöja en annan lite rolig grej. Ja, varsågod. Ska jag berätta det här, Svelan, med... Kanarierna. Ja. Nej, vi hade varit ute och druckit lite vin en kväll. Nej, men vi hade druckit vin och vi var lite glada. Och jag vet inte hur det kom upp, men jag sa så att jag ska patta dig, sa jag till ungan. Som ni gjorde med mig? Nej, absolut inte så där lågmält. Utan, och hon visste ju inte riktigt vad det var, va? Och jag, då sa jag, det är jätteskönt, sa jag. Visst är det? Ja, du vet. Har jag gjort det på dig? Nej, men jag är ju lesbisk. Så... Ja, precis. Nej, men hon hade ingen aning om det var. Och jag vräkte helt enkelt bara ner henne. Jag tänkte att det här kommer ju aldrig att fungera om inte jag bara liksom gör det. Så jag vräkte ner henne där, kärleksfullt såklart. Alltså inte aggressivt. Och hon skrattade så här heterosexuellt, ni vet. Ja. Nej, men som faktiskt bara heterokvinnor. Kan jag, det där lite förtjusta som de lär sig. Det där skrattet. Och då låg hon, kan visa. Det låg ju unga, ser ni nu? Och hon låg så här. Och så sprattlade och skrattade sig. Och då fick jag tag i henne till sist. Hon sprattlade ju också. Och så lyckades jag snabbt. Jag vet inte, vi kan ju inte ha haft kläder på oss. Eller jag hade ju inte det. Varför var jag naken på kväll? Tog jag mig. Det var varmt, så. Och nu ska vi inte dra hela den här så slösa bort alltid på den här patsningen. Men då snabbt fick jag ner henne och jag pattade henne i ansiktet. Och det är väldigt skönt. Lesbiska har gjort det, kan vet vad jag menar. Det är liksom, det är bara ett frosseri av bröst i ansiktet. Och hon tar ju spanska, va? Så hon skrek ju också, ajuda, men det var ju så onödigt. Ajuda mig, ajuda, hjälp mig, skrek hon spanska. Jag trodde ju att någon var på att drunkna. Och då ser hon bara mig som står så här över henne. Och sen ber hon om detta varje gång vi åker. När ska vi göra passningen? Så där har vi det lite grann. Skulle vi inte prata politik? Ja, vi kan prata politik. Alltså jag känner så här, nu när jag bjudit hit dig och Maria Svelen, så känner jag nästa måste ju vara Marie Ljungstedt, Katarina Wenstam, Lo Kauppi. Lo Kauppi, kommer du eller? Ja, absolut. Jag tar nästa gång. Du tar nästa gång? Ja. Ja, för tusan. Det blir nästa gång. Sa jag det? Ingen säger nej när Moa Svanninger. Skavlan ringer. De bara, nej. Och Skavlan tänker, det måste vara maktstrukturer. Moa Svanninger. Ja! Eller hur, Mian? Ja, det är klart. Ja. Gaygalan igår, vad var det roligaste? QX-gaygalan, förlåt. Ja, precis. Det var väldigt, väldigt roligt. Och väldigt, det var faktiskt en väldigt bra gala, måste jag säga. Många gillar ju inte QX och dissa tidningen och den är bögig. Och så. Ja, det har jag ju själv gjort förresten, dissa hela galan. Och det är ju lite att såga av den gren man sitter på, så att säga. Eftersom det är den enda uppdragsgivaren jag har. Så det var kanske lite korkat. Men jag tänkte, vad fan, man måste få stå för vad man tycker. Annars, det funkar ju inte annars. Men jag fick ju behålla mitt jobb, men det var väl på ett hårstrå. Men igår då så var det ju också väldigt bra. Det var väldigt roligt. Victoria var där. Jag kände mig fruktansvärt royalistisk i säkert 2,5 minuter. Speciellt eftersom du säger Victoria. Ja, men det blir väl hej och tjena med Vicka nu. Men det var ju en stor nyhet att hon hade varit där. För ja, det har ju inte velat ha med oss homogeys att göra.
någonsin. Nej, inte, bortsett från när de hade en kung som själv var bög och låg runt. Ja, men det var länge sedan. Men det ville de ju inte snacka så mycket om utåt, så att säga. De försökte ju hålla det lite tyst. Men grejen är ju så att jag är ju, det fattar ni ju själva, att inte jag gillar hela det här kungeriet. Jag sa just till Sveland och Lo att det kanske inte är så bra det här med att Vickan är så jävla härlig. För det kommer ju göra att de kommer ju sitta bergfast kvar, va. Så det är lite dubbelt. Men det som jag tror är bra är ju också att det här kommer få effekter ute. Vi behöver ju inte titta på vårat lilla land, utan ute i Europa, ute i andra länder. Jag tänker på HBT-frågorna. De internationella frågorna. Vi har ju kommit så fruktansvärt långt här. Vi har kommit så långt så att våran kronprinsessa kan ställa sig på en gaygala och säga, och årets homo är. Alltså, för mig som har växt upp under en tid när det var stämplat som en sjukdom att vara homosexuell. Alltså, jag var ju med under den tiden när vi sjukskrev oss. När det fortfarande existerade aversionsterapi i Sverige. När jag är ute och föreläser, jag är ute jättemycket och föreläser, så berättar jag alltid detta. Och då är det ju inte alla som vet om det. Alltså att man försökte med elchocker bota homosexuella. Detta växte jag upp i. Och för mig är ju allt det som sker nu. Med, alltså det, man måste sätta det i något slags historiskt perspektiv när sådana här saker händer. Man får liksom lägga sin egen antiroyalism åt sidan en liten stund. Och försöka se det lite större, tror jag. Slutligen, det som är häftigt när du pratar om HBTQ-rätter, det är ju att jag var tonåring när dina böcker kom. Smulklubben, Skamlösa systrar. Och det är också historiskt och kommer finnas med. Bättre än Victoria. Det är helt sant. Jag vet inte om jag hade kommit ut om det inte var för de böckerna. För då, ja, men då fick jag säga att shit, man kan leva så här och ha det gött. Om man bor på Södermalm, och så flyttar jag hit. Och undrar var den där C-kupan är någonstans. Hur, ja, hon finns. Hur gammal var du då när du läste mina böcker? Ja. Hur gammal var du? Ja, men vad kan jag vara? 17. Var du inte skrämd av allt det här sexet? Nej. Verkligen vad inte. Roligt. Du bara tänkte så här, åh vad kul det ska bli att leva lesbiskt. Vad jag ska ligga. Ja, däremot så missar jag pattningen. Jag måste läsa om alla böcker för att läsa mer om pattningen. Det var ingen pattning. Här ligger ju böckerna. Du gör ju ingen reklam. Här. Som av en händelse. Mia Lordalen, en varm applåd. Nästa gäst är skådis, manusförfattare och komiker. Ge en varm applåd till Noor El Refai. Noor, vi jobbade på morgonpasset ett tag ihop. Vi hade jobbat mycket med annan radio innan. När det var så här, försök att hålla en fin yta. På morgonpasset var det mycket så här, är ljudet på? Jag måste gå och bajsa. Man bara, men det är sändning, lägg av. Jag var inte så. Nej, du var inte sån, men stämningen var så. Ja, det var sån stämning, jag håller med. Fast det var lite roligt. Ja, det känns väldigt tillåtande på vissa sådana sätt. Jag tror att du bjöd in mig på whiskykväll hos dig, typ i sändning. Det ja, att alltså jag tyckte proffsigt. Du var väldigt fräsig när du kom, och det måste jag säga. Alltså jag, liksom, överhuvudtaget så är det ju alltid kul när det kommer någon lesbisk till Sveriges Radio. Men liksom man såg sådär, åh gud, jag tyckte du var så ball. Alltså. Du hade liksom keps och du var bara jättecool. Så att jag ville ju direkt liksom hänga med dig. Men sen så kom ju den där lilla, liksom, när jag trodde att du var moderat och det. Men jag förstår att du inte är det nu. Men jag är jätteglad att vi träffades där. Nej, men det är roligt för du var väldigt radikal, och sen vet jag att du älskar doftljus, dyra doftljus och dyrt smink. Så jag att älskar inte dyra doftljus. Tycker du om? Jag kan unna mig ett någon gång ibland. Man köper ett och vara skitlänge. God och gud. Men du, jag vill prata om ditt kärleksliv. Du är så himla hemlig. Är jag? Ja. Ja, men det är inte mycket sånt med dig. Ja, nej, men jag har blivit sambo. Vi har ändå känt varandra i 3 år, och det är så här, du säger typ inte ens till mig, även i medier. Men du vill också veta precis såna, du kan ju liksom så här, om man är så här, åh Moa, jag ska träffa någon en kompis, alltså jag så här, hur gick dejten? Fast det var ingen dejt, vi liksom träffas och så här, och bara, du vill liksom ha såna snuska detaljer. Jag blir lite generad faktiskt.
Ja, men Janne, jag har ju blivit sambo, ja. Och det är ju himla mysigt. Ja. Men du gillar inte egentligen att ha sällskap, men nu är du sambo. Hur kommer det sig? Det är för att det är en katt. Ja, vi kan kolla på bilden. Ja, Lilo sköta mammas bebis! Så jävla fin! Ja, nej, men det är... Vad heter din sambo? Han heter Hjalmert. Vad har han för intressen? Har ni några gemensamma intressen? Gillar han whisky? Nej, det tror jag inte. Men det är väl mer så kattmat och sådana vanliga grejer. Och att följa med mig på ställen, det är väldigt mysigt. Du får inte koncentrationssvårigheter nu när du har en sån liten. Kan du verkligen sköta ditt jobb ordentligt? Ja, lite. Ibland som jag åhör han ju till och så. Då blir det ju lite sådär liksom. Men oftast är det ett sådär kul inslag för ganska många. Nu sa ju du att jag inte fick ta med honom här och så. Eller för att det blir ju konstigt på många sätt. Men det är många tycker att det är kul. Sådär, nej men du har ju en katt med dig. Och så blir det liksom ändå så 10 minuters prat och sådär. Ja. Att man kan använda sig av det så att säga. Så att det är helt okej. Men för jag tänker, det var ju Petra Mede blev ju nyligen annonserad som programledaren för Eurovision Song Contest. Mm. Och det var något gubbas på Aftonbladet som blev upprörd. För han tyckte att det kan hon ju inte göra, för då kan hon inte koncentrera sig för hon har ett barn. Kan du och Petra Mede bonda kring det här nu? Hur det är att jobba och ha något litet med sig? Ja, men jag tror alltid folk att folk är rädda för det överhuvudtaget liksom, när det är kvinnor. Alltså att, ja, saker kan ju åka upp i hennes kön. Nu när hon har fött så kan det växla stort, jag vet inte. Det finns ju mycket saker att vara orolig för, så absolut. Jag kan, men jag tror hon klarar det liksom. Och jag har ju inte heller koncentrationssvårigheter så, utan det är tvärtom. Nej, du är väldigt fokuserad, du gör väldigt mycket. Du har en ny bok på gång som du skriver. Mm. Och sen så har du precis skrivit klart manuset till en ny film som heter Sköterskan. Mm. Som kommer spelas in i maj. Nej, i juni är den satt nu. Juni, juli. Mm. Tack, det kunde bli pinsamt här. Den spelas in i juni. För alla som ska söka statistroller. Ja, det finns väldigt mycket statistroller. Tänker, söker du något speciellt? Jag tänker, behöver du någon flata med kort blont hår och slank, snygg kropp? Och... Ja, men alltså, jag har ju döpt karaktären efter Moa. Inte för att ni är lika på några som helst sätt, men det är liksom, det är ett fräsigt namn, det är Moa. Vilken karaktär? Huvudkaraktären? Huvudkaraktären heter ju Moa, hon som är sköterskan. Nej, men det behövs generellt mycket tjejer bara överhuvudtaget. Det finns bara kvinnor i den här filmen. Eller det finns en man, han har en replik och liksom, det framkommer väldigt snabbt att han är ett as. Och sen så, ja men det var så skönt för att vi har ju fått 1,7 miljoner av SFI för det här. Ja, det är jättekul. Filminstitutet liksom där. Inte, de som ger pengar till Colin Nutley. Ja, Colin Nutley, Nora Refai, varsågod. Ja, det tror man ju inte. Men därför så liksom, jag liksom la inte banden på mig när jag skrev att hon är så jävla lesbisk och sånt där. Liksom. Hon var så skitfeministiskt hela vägen. Så här. Och så bara, ja men för det är skit, de kommer inte läsa det här. Och sen satt ändå så 4 kvinnor och en man på Svenska Filminstitutet och var väldigt så här, vad härligt att du har kommit med den här manuset. Men sådär liksom. Så det är kul. Jag har en till fråga. När du då skriver manus själv och ska spela själv, är det så att du liksom utnyttjar det tillfället till att till exempel huvudpersonen som alltså är jag ska hångla med 6 tjejer på en kväll och det ska vara en blondin, en 70, jag tänker mig. Inte en kväll, Moa. Alltså nu drar du det. Alltså, nej, men tänk, man kan ju göra det om man skriver manus själv. Ja, men det är för att jag någonstans vill visa det här livet att hon liksom... Fan. Hon är ute på krogen och det är liksom, hon är olyckligt kär i någon som inte vill leva med henne. Så att hon, då liksom blir det de här flyktiga, jättesnygga brudarna på krogen. Liksom att det är viktigt för historien att visa detta. Och det är mer så jag tänkt. Jag har inte liksom tänkt vad som ska vara kul för mig, utan mer så vad är viktigt för liksom att driva historien framåt. Men det är också att man såklart vill ha med alla sina kompisar. Att jag känner lite så. Att jag vill liksom att mina kompisar... Jag ska visa dig. Jag kan skådespela. Vänta lite. Hej Nor. Hej Moa. Jag har precis varit i kaféet och beställt vatten. Varsågod. Oj, tack. Vad schysst och gott. Ja. Moa, det ser ut som att du vill säga någonting. Precis, jag har en replik. Varsågod. Fan, du är helt fantastisk. Men det är liksom... Jag har ju en till dig. Kommer inte vara några repliker just i den. Men det... Nej, men vi kan skippa varsågod. Vi kan mer köra liksom... Ja. Exakt. Det kommer vara mycket sådana. Den här tänker jag, lyssnar.
Ja, det är ju... Ja, men du är jätte, jättefin. Absolut. Ja, du fixar något i det. Jag kan dansa moonwalk eller så här. Om du vill ha någon sån. Cool tjej. Jag tänker att du ska få liksom så här, stå och hänga i baren och vara lite så där, liksom nicka och lite så här, och sen kanske liksom slipsen att den hamnar här sen, du vet, så här, som hänger och dansar. Får jag spela rollen som moderat flatan? Tack för det, Nor. Varsågod. Vad är liksom handlingen? Det har vi inte. Ja, det här, egentligen är ju handlingen. Grejen är ju att det är en sköterska som hon jobbar som sköterska, det är det som är. Och så går hon här på sjukhuset och det är så jävla jobbigt att ta hand om folk, för att det finns ju ett sånt där kvinnokomplex, och jag måste rädda hela världen och så här. Det jobbiga är bara så att man får inte bara rädda så här grymma kvinnor som man älskar, utan också så här typ as och sånt väldigt mycket. Som kan vara ganska komplext i. Och så känner hon så här, åh vad meningslöst det är. Plötsligt hittar hon ett spädbarn. Det är ju alltså en novellfilm på 20 minuter, så jävla mycket mer kommer inte hända. Men jag ändå, det, hon är ute mycket på krogen där emellan och 10 minuter lever krog, det här flyktiga livet handling. Där hon... Ja. Hon hittar ett spädbarn. Precis. Var hittar hon spädbarnet? Någon har dumpat den i en väska på sjukhuset som hände i Malmö och det har också hänt i Köpenhamn på riktigt. Så hon hittar den. Och så är det, för mig är det någon slags kärlekshistoria mellan så här att, ja, gud, vad liksom allt kan få mening på sånt där blasé, löjligt, fjantigt sätt. När man så här, har dessutom sluppit så här, alla sådana krångliga, den bara är där, liksom färdig. Och så får man ju inte tänka så, men för mig blev det så här, men jag kommer ihåg när man så här, hittade skadade djur och sånt, man var lite, man bara, alltså man vill ju bara behålla liksom. Och så bara, fan, jag bestämmer nu behåller hon den liksom. Och sen är det slut. Så att det handlar den om typ. Jag tänker, i vilken kategori flatfilm är det här? Dör någon på slutet? Nej, och alltså det här är tanken egentligen att det också kommer vara en långfilm. Det behöver bara kort svar. Dör någon på slutet? Nej. Blir någon lesbisk galen på slutet? Nej. Blir en heterosexuell kvinna lesbisk och har sen ett samlag med sin man och hon inser detta och lider väldigt mycket samtidigt? Nej. Oj, det är en helt ny genre. Fan vad spännande. Sköterskan, men nu har vi på G. Ja. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack snälla, Moa. 12 mars är vi tillbaka. Då kommer Elisabeth Olsson Wallin hit. Abjis spelar. Och sen så har vi nog då möjligen Lokaupi som gäst också. Det var ju trevligt. Som vi har väntat, Sveriges hetaste R&B-artista här. Ge en varm applåd för Aisha! Pedro, min DJ ikväll. Kör. There's nothing dirty about this girl's just being rowdy. White girl going howdy. What's up with you on the street? You looking fly on those feet. Knock me, I'm after your beat. Walk you down the road so I can get to know you. G, are you somebody for me? You don't know what you're missing when I go. Say you don't know what you're missing when I go. Say you don't know what you're missing when I go. I'm all over, I'm all over. Everybody's all over, all over, all over. Give me some of that all over. I'm all over, all over. There's something disco dancing about the way you and me romancing, dropping music, rhymes we chanting. This love is done, everlasting. Enter the floor, now enter. I'm laughing, tipsy off the liquor. Yippee, so sticky. Let's burn it like tricky. I'm craving mint and chocolate. Do you taste as good as my lips never late? Come enter me, mate. Dance for me like the bass in me. Randomly, you could be my G. Just for the night, then I'm free. Dance for me, yo, dance for me. Let me watch you move your body, 'cause I'm all over. Give me that, I'm all over. Yes, I'm all over. Everybody say all over. Yes, I'm all over. Yes, I'm all over. Give me that, I'm all over. Everybody, I'm all over. Yes, all over. Hey.
rocking a sexy outfit, G, cause you bring the girl out of me. Say, when you look at me, I turn shy, must be the love I can't deny. When you look at me, I turn shy, must be the love I can't deny. Must be the love, must be the love, must be the love I can't deny. Cause I'm all over. Everybody say all over. Give me that, I'm all over. Come on, say all over. Yes, I'm all over. Hey, all over. Give me that, I'm all over. Yes, I all over. Give me that, I'm all over. Everybody say all over.